Ja, vi har en punkt på programmet kvar. Den kan nog knyta ihop säcken lite. Vi har ju pratat mycket om hållbarhet men också digitaliseringen. Och det här är två trender som hör ihop som vi har fått höra. Vi ska få en liten inblick varför det är så. Det handlar om Nederman igen och konceptet Clean Air as a Service. Slags digital luftrening. Om det låter konstigt ska vi få en förklaring här nu. Ketil Gorm Paulsen, divisionschef Technology Monitoring och Control på Nederman. Välkommen. Du har den där. Tack, tack. Jag är alltså Ketil. Och som alla skönar på min dialekt så har jag inte vuxit upp i Sverige. Det får jag leva med. Så lite till dagens tema. Det grundläggande spörsmålet vi faktiskt bör ställa oss är: vill tjänstifisering bidra till ett raskare grönt skifte? Eller kanske lite mer dramatisk som det jag ser bak mig här. Vill tjänstifiering ge en clean air revolution? Så la det spørsmålet hänga lite och så kikar vi lite raskt, siden vi har brukt lite tid tidigare idag här, på drivkrafterna. Det har varit snackat mycket om drivkrafter idag och jag tror inte vi behöver gå i dybden. Det är egentligen helt fundamentalt. Våra mönster må ändras för att säkra en bärkraftig framtid. Vi har inte något valg. Klimakriser, hälsokriser, ökad konfliktnivå, alla sammen som följer dessa. Och det är en global erkännelse som de flesta av oss delar. Och det kan vi kanske kalla revolution, om du vill. Och det är klart, som vi också har hört, först och främst de yngre som pressar fram ändring. Och det är kanske vi, ålderskategori plus minus 60, som står i fara för att bli dömt som handlingslammade egoister. Det som är uppmuntrande med dagens sessioner är att industriägare och ledare ser att ändring är nödvändig. Och det är klart, industri och privat näringsliv i ett historiskt perspektiv har visat stor ävne till omställning när det verkligen gäller. Investeringsbehovet, det har vi snackat mycket om. Det väjs upp av grön finansiering. Och det är klart, vi har allerede fastslått tidigare idag att greenwashing, det blir inte tolererat. Och vi vet att det kommer ett starkare regulatoriskt driv. Så i korthet så må vi kunna fastslå att drivkrafterna för ändring är på plats. Så kan du ställa spörsmål om teknologin och enkelt sagt, den är också på plats. Om vi i det hela ska säga någonting positivt om covid så var det att den lärt oss att spränga gränser i digitalt arbete. Och också spränga gränser i förhåll till vårt mindset och vad faktiskt vad vi kan göra digitalt. Pandemin visade också sårbarheten i samhället. För vad sker när servicefolk inte kan resa och reparera? Alltså, vi snackar fort om stora belöp, betydliga risiko. Så vi ser nu att industrin är klar för att investera. Vi ser att regelverket av och till ligger efter, men att det gapet enkelt kan tättas med gröna investeringar och starka stakeholders. Så som har varit nämnt tidigare, clean air är faktiskt ett miljöproblem vi kan lösa nu. Så kommer vi kanske till det lite mer praktiska som inte har varit snackat så mycket om. Hur kan ett gott tjänstekoncept se ut? I vår värld vill ett gott tjänstekoncept handla om clean air och healthy business. Det betyder att vi samlar in data. Det är faktiskt helt essentiellt. Vi optimaliserar processerna. För det är något vi ska tänka väldigt nöje på. Det är i processen du sätter premisserna. Bättre bruk av råstoff ger mindre utsläpp. Vi fjärnar partiklar. Och inte minst, vi validerar vår clean leverans mot utsläppskrav och övriga processkrav. Och så självklart rapportera resultatet. Så här är i enkelhet konturerna av ett nytt produkt, ren luft, som en tjänste. Och låt oss också bruka ett par sekunder på att avmystificera tjänster. Det är baserat på existerande och välprövd teknologi. Det är bara satt samman på nya måter. Det som är manglar i detta bilde, men som är väldigt viktigt, det är att denna typ av tjänster må knyta samman digitalt. Så låt oss se lite på hur det blir när vi ser på det i våra leveranser.
Digitalisering er nemlig grunnstenen i en industriell tjenesteleveranse. Det å kunne måle, altså styre, predikere ut ifra data og å se på data i et holistisk perspektiv er helt nødvendig for å kunne levere et tjenestekonsept som Clean Air. Vi bruker vår egen spesialtilpassede IoT-plattform både for å samle, systematisere og analysere de dataene som dekker våre kunders behov. Og det er viktig. Det er våre kunders behov som skal frem i lyset her. Kundene trenger green shift, det er vi enige om, men kundeperspektivet er essensielt. Og da bruker vi disse dataene til å knytte sammen informasjon fra hele industriprosesser. Fra prosesskontroll til partikkelovervåking, til partikkelfjerning og til utslippskontroll. Alle som sitter og lurer nå på hvordan dette skal være i sin industri, vel, påstanden her, nøkkel for å lykkes, er å forstå hva tallet og dataene betyr i din industri. Vinnerne i det grønne skiftet er de som forstår, evner og tør å utnytte digitaliseringspotensialet så raskt som mulig. Så litt tilbake til vårt spørsmål. Kan tjenestefiering bidra til et raskere grønt skifte eller clean air revolution? Svaret er ja, ubetinget. De tunge og viktige drivene er på plass. Teknologien og løsningen er klar. Midler finnes. Men så hører vi jo ekko av skeptikerne der ute, ikke sant? Vil dette skje? Så la oss se litt på tall og fakta. Jeg studerte i sin tid teknisk fysikk, men jeg må innrømme at jeg har brukt mesteparten av mitt arbeidsliv på å forklare teknologer at den store dommeren der ute av tekniske løsninger heter markedet. Kan du selge det? Kan du tjene penger på det? Så har du en løsning. Best teknologi? Sorry, det hjelper ikke. Så hva forteller disse tallene oss? Vel, vi selger et firsiffret antall filtersystemer hvert år. Cirka hvert annet filter er digitalt, og vi ser nær en dobling jamført med foregående år. Med andre ord, en svært god vekst i mulighetene for å selge tjenester i et clean air-marked. Vi ser også at omtrent hvert femte av disse har et abonnement, og at i overkant av 10% utvider med serviceavtale. Så er det klart, mange vil hevde at dette er ikke noen revolusjonstakt, men mer i tråd med hva vias marked har utviklet seg i tidligere. Så la oss ta en liten titt på hva som kan eller ikke kan være annerledes denne gangen. Vi tror at salg av tjenester fremfor produkter vil drives frem mye raskere enn det vi har tidligere trodd. Rett og slett fordi covid har lært oss å være mer åpne, og ikke minst det er tvingende nødvendig å akselerere det grønne skiftet. Og som vi har sett tidligere i dag, det er sterke drivere bak alle disse endringene. Så skritt for skritt vil vi nærme oss ren luft som en tjeneste. Det betyr ikke at vi slutter å selge vanlige bokser eller yte fysisk service, men vår mix mellom produkter og tjenester vil endre seg. Og vekstmulighetene for bedrifter som evner å omstille seg vil også være mye bedre. Så i korthet, tjenestifiering er en forretningsmodell som kan akselerere et grønt skifte. Og her mener jeg at brukere, leverandører og alle premissgiver av den typen som sitter i salen her, at vi faktisk har et felles ansvar for å få frem gode resultater. Så var vi enige om for noen setninger siden at grønt skifte var viktig. Og så er det også, som jeg har sagt tidligere, hva med sunn økonomi? For vi trenger faktisk at disse investeringene går inn i en positiv spiral. Det må skapes midler til nye grønne investeringer. Ellers så får vi ikke til dette skiftet raskt og bærekraftig. Vi har et eksempel fra USA. Røffelig 5 millioner spart. Lavere energiforbruk. Husk, det er kullfyrt i USA. Lavere OPEX og økt helse og sikkerhet. Korthet. Vinn-vinn og proof of concept. Dette er en bærekraftig utvikling i en miljømessig såvel som finansiell kontekst. Og bit merke følgende, i dette tilfellet var det ingen tunge regulative drivere bak. Så hvis vi oppsummerer litt, vårt grunnleggende spørsmål var,
Vil tjenestifiering bidra til et raskere grønt skifte? Svaret for vår bransje, som er clean air, et absolutt ja. Og vi mener bestemt at dette relevans også for andre bransjer. Det en revolusjon? Vel, ordet revolusjon kan gjerne gi feile assosiasjoner. Jeg liker å se på det som en akselerert evolusjon. Og her vi alle, industrien selv, investorer, eiere, myndigheter, andre stakeholders, vi har faktisk alle et felles ansvar å vise retning, vilje og ikke minst evne til å gjennomføre et grønt skifte. Superintressant, Ketil, och det man blir nyfiken på, det är, om jag förstår det rätt, så får ju kunderna tillgång till enorma mängder data tack vare den här servicen, så att säga. Vad har ni sett? Hur använder man den här datan? Vad lär man sig? Hur kan det utvecklas? Kort fortalt, det handlar om att optimalisera drift och så predikera oönskade händelser och preventivt vedlikehåll. Okej. Digitalisering och hållbarhet hör ihop. Som vi hör, finns det några fler områden där du ser att det hör ihop? Alltså det är väldigt viktigt det som har sagt tidigare, clean air och klimatkriser, alltså de lösningarna hänger samman. Väldigt mycket av det vi ser att det brukas till är till syvende och sist reducerat energiförbruk. Och då blir det reducerat CO2 och mindre klimatproblem. Stort tack för att du kom hit. Väldigt hyggligt. Tusen tack för möjligheten.